For 10 years, I've been struggling to make films. I've tried to make stuff I believe in, but I'm always let down. Instead, I've decided to document my life and struggle to create. Jag tycker det är jättemodigt att drömma och liksom sträva och försöka. Liksom. Sen är det tufft och det kan ta sig hela vägen upp och bli som vi ser liksom på posters på stan. Det är ju ganska få som kommer dit. Och samtidigt så är det väldigt, väldigt många som innerligt tror och hoppas att de ska bli det. I met Martin a couple of years ago while researching a film about suicides in football. He used to be a promising athlete, but while he had a contract with Inter Milan, one of the biggest clubs in the world, things didn't work out like they were supposed to do. But a world outside felt like fiction. Instead of having a promising career in football, he ended up in a mental institution after having tried to take his own life. Everybody starts creating for different reasons. But I think one universal part of it all is expressing yourself in an abstract way, to say things you might not have the courage to say otherwise. Whether it's film, music, or whatever, everything comes from inner thoughts and experiences. For many, it's a quest to understand things, both for themselves and others. That's where my work starts, anyways. Hade någon spelare där som misskötte sig när vi var på ett läger. Han hade rökt marijuana. Och det gjorde att när vi kom tillbaka därifrån. Från det där lägret som var, jag tror det var i augusti eller någonting, innan säsongen startade, så skärptes reglerna i det här huset i Cormano där vi bodde. Och det fanns grindar och sådär som man mer och mer började liksom låsa och stänga på kvällarna. Och ju mer man blev instängd i det där huset och förlorade sin frihet att röra sig fritt, ju mer började både jag och andra spelare må väldigt dåligt. Så började jag lyssna mycket på musik och försökte väl hitta tröst i musik. Och bestämde mig till slut för att om jag ändå bara ska sitta här. Om jag ändå bara, det enda jag får göra det är att åka till fotbollsplanen i den där bussen och träna. Och vilket visserligen var jättekul, men om jag sen bara får sitta här så då kan jag lika gärna försöka göra någonting vettigt av det och så. Så då frågade jag om jag fick åka in och köpa en gitarr. Och det fick jag inte. Växte upp i teater Martin Mutters korridorer. Det doftar sig och nymålat. Och jag kommer ihåg att jag slet en rävsvans av en räv just innan föreställningen som pappa spelade. Och det blev ett jävla liv på en som hette Micke. Han sa, passa dig Martin, du förstår inte. Den där räven är en viktig del av pjäsen. Jag gick och grät bakom bardisken. Mycket har hänt sen dess, eller kanske inte. Jag är nog fortfarande apan på affischen. Jag blev helt manisk liksom. När jag väl började skriva så ville jag aldrig ta slut. Liksom. Och planerade alla skivor jag skulle göra och radade upp dem. Jag tror det var 9 olika skivor som jag liksom hade med 90 olika låtar på e-moll och G som var de enda ackorden jag kunde. Liksom. Och rita skivomslag och sådär och skrev förord till mina skivor och pressreleaser och allt möjligt. Så det var liksom, jag skapade ju en liten värld där liksom, där jag var rockstjärna inne i mitt rum. Inne i på mina egna 12 kvadrat så var jag liksom rockstjärna där. Pjäsen, jag gick och grät bakom bardisken och mycket har hänt sen dess, eller kanske inte. Jag är nog fortfarande apan på affischen. The magical thing about creating is that it's not really that important what comes out of it. The thrill is in actually creating. Anyone that has reasons not to create, you're missing the point. It's only once you start that magic happens.
Only then will you get to see what you're capable of creating. Creating things give people hope in life. It gives you something to believe in, something many people need to understand the abstract world we live in. Att jag for runt i världen, att jag spelade fotboll i olika kläder. Och att jag blev ledsen när de sa, är du får inte spela på gitarren. Mycket har hänt sedan dess, eller kanske inte. Jag är nog fortfarande apan på affischen. Hope you liked the episode. If so, please subscribe and please share it with anyone you think would like it. All right, see you next week. Och ser en man som heter HC spela med den här gången. Tänker det står jag på golvet med räven. Och där är kniven, han håller den i näven. Ja, allt är och var en viktig del av pjäsen. Och inte gråter jag vid bardisken nu heller. Mycket hände, eller kanske inte. Jag är oförbliden där apan på affischen. Apan på affischen. Oh, I've been